Så, då kör vi. Hej, jag heter Anli och jag stickar. Det här är mitt försök att göra en podd om garn och stickning. Vi får se om det blir någonting mer, vi får se om det här publiceras. Ja, jag testar helt enkelt. Anli heter jag, Anli71 på Ravelry och Evilnitz på Instagram. Ja, vad är min bakgrund som stickerska? Jag har nog stickat ganska länge. Jag vet att jag lärde mig när jag var ganska liten. Och i tonåren så stickade jag väl lite grann till och från något pastell. Någonting i pastellfärger, i säkert något form av fluffigt syntetgarn. Sen så gjorde jag väl ingenting ett tag. Sen fick jag tag på en bok av Alice Starmore med fisketröjor. Så stickade jag några sådana. Och sen gjorde jag ingenting på ett tag. Och sen så fick jag för mig att sticka igen. Raggsockor i typ sånt här flermönstrat. Eller flerfärgat, färdigfärgat raggigarn, och sen vart ingenting. Och sen i samband med att jag hade skrivit en magisteruppsats för några år sedan, så kände jag att nu måste jag verkligen göra någonting som är kreativt och konstruktivt och konstnärligt istället för det här akademiska tragglandet. Så då började jag sticka på 2 stycken islandströjor samtidigt. Det var Järbo som hade en nittalong på after. Och så stickade jag en riddare parallellt med detta. Och efter det var jag fast. Det här var våren 2018. Och sen dess har jag nog stickat i princip varje dag. Så beroende och manisk. Kanske man skulle kunna säga att jag har blivit. Jag har samlat på mig ganska mycket garn sedan dess. Lite av det ser ni här i bakgrunden. Och jag tycker att det är fantastiskt kul att sticka. Och jag känner väl att jag blir bättre och bättre. Jag börjar få preferenser avseende vad jag tycker om att sticka. Vilket garn jag tycker om att sticka. Vilka olika typer av konstruktioner och detaljer jag tycker om. Även om jag fortfarande letar efter det perfekta sockmönstret och den perfekta tröjmönstret och koftan och vantarna. Men någon gång ska jag nog komma dit också. Då så, som i de flesta poddar så brukar man börja med vad jag stickar på just nu. Då ska vi se. Jag har lagt upp lite saker här. Just nu stickar jag på ett par strumpor. Det här är ju lätt besatt av strumpstickning. Och det här är ett par strumpor som jag har bara hittat på mönstret helt själv. En tå-uppstrumpa där jag har lite falska flätor. Jag tätade falska flätor. Jag har en kortvarvshäl, blandning mellan fish lip kiss heel och en vanlig German short row. Och tanken är att jag snart ska göra en mönsterbord, en blandning mellan Cameborneas, Sofia Cameborns längtan efter Gotland, den borden. Men istället för rosor så ska jag göra vitsippor. Så det är tanken. Och jag kommer då att använda mig av de där 2. Det här är Tantkoftas Trekking. De här 2 färgerna. Och detta är Moodsock Color True Corridale. Så det är sockgarner som är obehandlade. Alltså inte superwash sockgarner. Och de är helt fantastiska att sticka med. Jag inser att jag kommer mer och mer att övergå till att bara sticka med obehandlade sockgarn.
lite mer rustikt, inte riktigt lika, ska man säga, glatt och halkigt, vilket gör att det blir lite lättare att sticka även då flerfärgsmönster. Så det är vad jag stickar på just nu. Vi kommer att återkomma lite till sockar, tror jag. Vad jag också stickar på är en Oslomässa i Arvetta, Vilkonalas Arvetta och i Tilia. Men nu har garnet tagit slut och trots att jag har vänt upp och ner på min lägenhet så kan jag inte hitta resten av det här. Jag vet att jag har ett nystan av varje, för det köpte jag på Sy- och hantverksfestivalen för något år sedan. Så jag vet att det finns, men jag ska bara hitta det också. Så just nu ligger den och vilar lite grann. Men en Oslohuvud, enkel stickning, att bara sitta och att mata slätstickning egentligen. Man ska ju sy upp kanten här. Man viker ju, har ju avstickningen och sen så viker man upp och ska sy fast. Det är väl lite grann det jag har motsatt mig med just den här tröj- eller mössdesignen. Jag gillar inte att behöva sy någonting, helst inte behöva plocka upp några maskor. Och när den här kanten också rullar sig, eftersom det bara är slätstickning, så ogillar jag det ännu mer. Så vi får se. Jag ska nog hitta en konstruktion som gör att man inte behöver rulla eller hålla på och sy där också. Vad håller jag mer på med? Jag har en tröja här. Flerfärgstickat i Shetlandsull. Det är Jameson & Smith 2-ply jumper weight i lite olika färger. Just den gråaktiga är stickad från Kon och jag har köpt det här ifrån 60 grader nord. Den butiken som importerar Shetlandsgarn till Sverige. Mönstret på det här är Mosi, heter det, av Helene Magnusson som är en isländsk designer. Egentligen är tröjan helt i flerfärgsmönster. Men jag kände att jag var nöjd med att bara ha det på bålen plus ändå en rand innan kanten, resårkanten där nere. Och jag kommer göra likadant på ärmarna. Den kommer nog att bli ganska stor till mig. Men jag tror den kommer att bli skön. Shetlandsgarn är ju annars helt fantastiskt skönt att sticka i. Tror inte att det här kommer att bli särskilt sticksigt. Det känns inte sticksigt nu. Utan den kommer nog bli en skön myströja, helt enkelt. När den väl blir klar. För just nu har jag hamnat i sockmani. Så det kan vi också prata om lite grann senare. Vad har jag stickat klart? Ja, sen sist kan jag ju inte säga att jag har stickat klart någonting, för eftersom det inte har varit något tidigare avsnitt. Så jag plockar fram lite grann vad jag har stickat på och fått klart i närtid som jag hittade. Jag stickade ett par vantar som skulle matcha den tröjan jag håller på med, Mosi. Det här är ett hittepåmönster. Inspiration från Maja Karlssons julvanten. Man ser den här tumkilen, den indiska tumkilen. Den här, man kan säga, strukturmönstret är inspirerat av Sofia Kammerborns, vad är den här, Roses are Red, den vanten. Det här vet jag inte riktigt var jag hittade någonstans. Det var nog något mönster jag hittade på Ravelry. Den sitter riktigt bra.
Så det här typen av tumkil är nog en favorit. Också det här som var på julvanten. Att man viker upp mudden över. Gör att den sitter bra. Och det går ju som sagt att vika ner den om man vill ha lite extra värme. Väldigt bra. Kitchenet Stitch här uppe. För att avsluta den. Så också ett eget hittepåmönster. Jag har haft lite mössmani också. Ett tag. Jag stickade 2 stycken mössor. I, ja, vad kan det vara den här? Tunn alpaka ull från Sannes. Blandat med en tråd mohair. Den är stickad med en provisorisk uppläggning. Pikåkant. Sticka ihop här och sen fortsätta uppåt då. Så den blir ju, det är en dubbelkant här nere. En är grönt och en likadan i petrol eller mörk turkos. Riktiga favoritmössor. Inget mönster, jag tror jag la upp någonstans runt 100 masker kanske. Och stickade på 3,5 ungefär. Mysiga, enkla. Liknar kanske lite grann Oslohuven. Men slipper sy. Så den är bra. Sen när jag stickade nu min Mosi-tröja. Så vart jag lite Fair Isle-inspirerad. Så jag tog och la upp en mössa som heter Perry Floors av Katie Davis Design. Den här är stickad i Jamieson & Smith 2-ply jumper weight och lite Rauma finull tror jag blandat i här också. Också en väldigt trevlig mössa. Om man tycker om att sticka flerfärgstickning. Och det här påverkar ju verkligen om våren. Så enkel. Blev kanske lite stor. Även om jag försökte. Den här har jag faktiskt kört på i 40 grader. Även om det var ett kort program. Bara för att jag ville att den skulle krympa lite grann. Så det här var den större storleken i mönstret. Men jag använde lite tunnare stickor. Men den blev ändå ganska så stor. Tycker jag. Så jag stickade en till. Jag var på en konferens. Min vitsippemössa. Som är ju egentligen inspirerad av den här Perry Flowers. Men med vitsippor. Och mönstret här uppe, det är ju samma ifrån den Katie Davis design. Medan den här blomman kommer ifrån, jag kommer inte ihåg vem som är designen, men det finns Spring Mittens, ett gratismönster. Och det här är ju inspirerat av lettiska vantar med den här fina blomman. Den är ju, det är 2 varv där man stickar med 3 färger samtidigt. Men eftersom det inte blir så långa flotteringar så tycker jag att det är helt okej. Okay. Så den här är också en riktig favoritmössa. Sitter lite tajtare än den andra. Och den här blir perfekt nu när våren börjar komma. Så det var mina mössor. Sen är jag även klar med ett par sockar. Och det här är Socks on a Plane. Av, tänkte jag ta reda på det. Hon heter Laura Linneman. Ett gratis mönster på Ravelry. Enkelt.
en fläta. Jag sticker alltid mina nerifrån och upp. Jag tror att mönstret kan vara gjort för uppifrån och ner. Jag gjorde en kortvarvs häl och sen så falska flätor här uppe. Så är det inte i mönstret. Garnet jag använt, det är lite roligt. För jag hade det här garnet, det är Tankofta Strecking. Och det här är Emily Linitz, hennes Rhapsody Collection i färgen Golden Days. Och jag köpte på en sy- och hantverksfestival, var det i höstas i Stockholm. Då köpte jag det här och Emily Linitz tillsammans med denna färgen. Som heter Fairy King, tror jag. Och jag bara, jag visste inte riktigt vad jag skulle göra. Jag hade bara 50 gram av varje, så det räcker ju inte till en hel strumpa. Och att varva de här, det blev inte särskilt bra. Och jag köpte den här gula och tant kofta tillsammans med den här gröna färgen. Och de där, ja, nej, det blev inte heller så bra. Och jag hade bara 50 gram av varje. Men när jag rotade igenom socklådan här nu i förra veckan, så råkade de här två färgerna hamna bredvid varandra. Och det var ju bara lycka. Den här alldeles för starka gula dämpades. Och den ganska bleka Golden Days tyckte jag fick lite liv. Så det plockade perfekt upp färgerna i varandra. Så jag blir kär. Så att de här färgerna kommer jag nog att kombinera ytterligare. Och särskilt bra eftersom Tankoftas trekkinggarn är ganska slitstarkt. Det är ett obehandlat garn som sagt. Och det här känns ju lite mjukare som det är merino. Då känns det bra att ha ett slitstarkt garn där man behöver ha ett slitstarkt garn. Så det här är riktigt fin strumpa. Och jag har ju då nummer två också klar. Vilket ju inte alltid är självklart. Jag gjorde ju en kortvarvshäl. Då kan vi komma in på det här med hälar. Och mitt försök då att hitta det perfekta sockmönstret. Jag har fastnat för två uppsockar. Mest för att jag vill slippa sy. Slippa göra den här kitchener stitch i tån. Även om jag behärskar den så tycker jag det är ett onödigt moment. Och plus att men det är enkelt att mäta och jag kan sticka tills garnet tar slut. Det är ju svårt att göra om man stickar uppifrån och ner. Tar garnet slut innan man har hamnat vid tån då, då blir det ju ganska tråkiga strumpor. Så jag gillar tå-uppstrumpor. Så den är bra. Sen är det här med hälen. Första strumporna jag stickade i mitt liv, det var ju enligt något mönster från Järbo. Då var jag uppifrån och ner. Och sen man gjorde den här hällappen fram och tillbaka och sen plockade upp i sidorna och så fortsatte. Jag vill ju helst inte behöva plocka upp några masker. Inte sy och inte plocka upp. Så när jag kom över den här kortvarvshälen i German Short Row eller de här Shadow Wrap som finns i Fish Lip Kiss Heel, då tyckte jag det var jättebra. Men jag tycker att de hälarna blir lite grunda. Och det syns ganska tydligt tycker jag när man har som här då. En annan färg på hälen. Och jag vill att det ska vara ganska rejält med häl. Så att det inte ser ut som att det är bara en liten lapp på hälen i en annan färg. Utan jag vill att den ska vara en rejäl, hela hälen ska vara fylld med den här andra färgen då. Så jag har experimenterat lite grann. Det finns ett mönster. Därför jag böjer mig framme för att jag faktiskt har på mig en sån strumpa just nu. Det här är också ett eget titta på. Men, jag vet inte hur bra det syns. Men man gör som en liten kil med några masker. Typ en 3-4 masker. Och gör en vanlig kortvarvshäl. Så att det är en kombination mellan de här
hällapp med kil och en kortvarvs häll. Och den sitter faktiskt riktigt bra. Jag tänkte på det i morse, så att den här strumpan sitter riktigt bra. Så jag tänkte jag skulle göra en variant på den. Det har jag gjort på den här strumpan. Och det är att istället för att göra kilen på sidan, som i normala fall, så har jag gjort den under foten. Så jag har ökat här 3 masker på varje, så totalt 6 maskor. Så när jag har gjort den här hälen så är den ju då, har jag ju då 6 maskor mer än vad jag skulle haft om jag hade gjort en vanlig kortvarvshäl. Eftersom det här är en fish lip kiss heel, alltså jag gör ju inget varv över på andra sidan för att liksom hålla ihop det där, då kan jag ju inte nyttja alla masker hela vägen ut. Ja, ni förstår om ni har stickat sådana kortvarvshälar tidigare. Så det gör ju att även om jag ökade med ytterligare 6 masker så har jag ju fortfarande bara gjort 11 vändningar. Och på den här så hade jag kanske velat göra kanske 12-13 vändningar. Så ja, vi får se. Jag ska fortsätta experimentera. På den strumpan jag håller på med nu då, då har jag inte gjort några ökningar innan. Men eftersom jag stickar om i samma färg som resten så har jag ju då kunnat använda alla. Och då blir det som jag la upp 60 masker, så har det varit då 30 masker för hälen och då innebär det 10 vändningar. Men jag har ju kunnat sticka då 2 varv runt hela. Så de sitter ju ändå hyfsat bra. Men lite för grunda. Så vi får se. Jag har ju även testat att sticka nerifrån och upp med en sån kil och hällapp. Med kortvarv och sen så sticka 2 tillsammans vägen upp där. Jag har inga strumpor här just nu att visa det på. Men det blir ganska snyggt. Det jag kanske inte riktigt gillar, det är ju den här förstärkta hälen. En del tycker att det är jättesnyggt. Men jag tycker inte det. Jag tycker generellt att hällappshälar, det är inte så snyggt. Utan kortvarvshälar tycker jag är snyggast. Så jag jobbar på det. Jag jobbar på det. Och jag har hittat ett mönster. Ska vi se om jag... Det var på Ravelry ganska nyligen. Som ett sånt här ganska nytt mönster. Och det heter... Jag ska se om jag till och med kan visa upp det. Saumat heter det. Den ser bra ut. Det tycker jag verkar intressant. Det ser ut att vara en bra häl och ett ganska intressant strukturmönstret. Det är egentligen en variant av mossstickning. Fast man gör 2 räta, 2 aviga. Så det är jag lite sugen på att testa. Det som är fördelen med att ha en rätstickning. Alltså en rätstickning. Det drar ihop sig lite grann jämfört med slätstickning som, ja, som har ju samma där. Men rätstickning drar ihop sig lite grann. Det är ju att man får naturligt att det inte blir så bubblor i den här delen av strumpan. Här vill man gärna att det ska vara en naturlig kurvning. Det blir ju sträckt om jag gör så här. Men skulle jag vända upp foten ytterligare så blir det ju lite bubbligt här. Så gör man rätstickning här, som till exempel Tinka Knits har ju ett par strumpor som heter, kan de hitta Barley eller någonting. Det är hennes gratismönster. Då är det rätstickning här på ovansidan och det gör ju att den blir lite kortare
den här vägen än vad det blir då den här vägen. Och det tycker jag om. Så sådana smarta saker tycker jag om i designen. Vad har jag mer då? Vad har jag på gång? Jo, jag har flera strumpor eller sockmönster som ligger ganska högt upp i min kö. Och jag har lite garner som jag tänkte använda. Dels har jag ju då det här som är Emily Linnitz Fairy King och Tant Koftas Trekking i en grön. Och det här är också sån där riktigt fint giftermål. Så jag tror att de här kommer att bli jättefina tillsammans. Eventuellt om jag tar det mönstret jag precis visade här nu då. Vad heter den? Det hette... Saumat. Att använda det till det här. Sen har jag också, eftersom jag nystat upp. Det här är från Limo Design. Ett glittrigt garn. Sockgarn. Och jag tror att den här färgen heter björkskog eller vårbjörk. Någonting med björk. Så det här passar ju perfekt nu till våren. Vi ser ni att det glittrar lite grann. Så den blir svart. Och jag hittade en hel sån mönsterbok eller sånt. På Ravelry. Alltså digital mönsterbok med en, kan det ha varit 6, 7, 8 mönster. Och det hette Miss Marple. Och jag gillar Miss Marple. En listig tant som stickar. Så någon av de strumporna skulle jag nog kunna tänka mig att sticka i det. Och sen råkar jag ju då göra en beställning hos Tant Kofta. När jag fick sån smak för det här trekkinggarnet. Så jag beställde ett gäng små härvor av henne. Och några av dem var det här. En lite så här dammig rosfärg och humleblomster. Titta vad fint det är. Riktigt läckert. Så det här tror jag kan bli fint. Eventuellt uppblandat med kanske lite vitt. Och något annat. Vi får se. Ja, jag tror inte jag har någonting mer. Snart håller på en halvtimme. Vi får se om det här blir någonting. Jag glömde en punkt på protokollet. Och det är vad jag har på mig. Och det här är tröjan Laila. Av Carrie Bostick eller... Madder tror jag hon har som sitt artistnamn, designernamn. Det här är en Laila som är stickad nerifrån och upp, men den finns också då uppifrån och ner. Jag tänker inte resa på mig för att jag har långkalsonger. Men den har ju rätstickning här nere på ärmarna och bakstycket eller den bakre delen är lite längre än den främre. Det här är stickat i en tråd av Anna Dandelions Rosie Sport i färgen Old Copper, gammal koppar. Och också då en tråd mohair av hennes mohair då, som också heter Old Copper. Så den här är nog, av de stickade plaggen jag har, så är det den här jag använder mest. Så det här tänker jag sticka mig en till i. Och kanske göra den lite längre. För nu passar den mest till byxor med hög midja. Och sådana har jag inte så mycket av. Utan då blir det mer klänning. Och just nu är det inte riktigt klänningsväder. Men det här är en riktig favorit. Snygg färg och framförallt en väldigt trevlig design. Jag gillar rätstickning. Det är... Ja, jag tycker det blir snyggt. På muttar, nederkanter... halskanter. Det är min grej. Enkelhet, fina detaljer, lite finesser och framförallt bra passform. Ja. Jo,
Jag har faktiskt en sak till att visa upp. Och det är ett färdigt projekt. Oj vad det blir ostrukturerat nu. Men det här är en tröja jag blev klar med för några veckor sedan. Någon gång i julledigheten. Försöka. Det här är också av Helene Magnusson. Och den heter Friokorn. Ja, Friokorn. Det betyder pollen på svenska och på engelska. Den är stickad i en tråd plöteloppi och en tråd av det här aimband. Bägge två är ju i stex. Och sen det gröna här, det är lättloppi. Väldigt trevligt att sticka i. Plöteloppi kan ju vara lite skört. Man får ha ett ganska lätt handlag när man stickar med det. Men tillsammans med då einband som är ett tunt lacegarn, kan man säga, också i ull, ganska hårt. Men det gör att man kan vara lite mer hårdhänt. Det håller ihop lite bättre. Det jag kan uppleva med den här, det är att den är ganska sticksig. Och jag tror att det är einbandet som gör att det blir så pass sticksigt. För min erfarenhet av plöteloppi, det är att det inte blir så pass sticksigt. Så vi ska se om jag kan få ordning på detta. Annars är det en riktigt trevlig tröja. Lätt att sticka. Jag hade nog stickor 5-6 någonstans där. 6,5 kanske till och med. Så den går ju ganska snabbt. Och det är en trevlig tröja. Ett riktigt fint mönster. Med det här isländska. Där man då inte har kortvarv. För att höja upp nacken i bak. Utan när man delar för ärmarna. Så fortsätter man att sticka lite grann fram och tillbaka. För att göra då bakstycket längre. Det gör att ärmhålet blir också lite längre. Och sen så fortsätter som på en vanlig uppifrån och ner tröja. Men det funkar faktiskt riktigt bra. Och man slipper få det som kan bli lite fult med när man gör kort varv i nacken. Att den kan få en tendens att vara lite skorsten. Det här blir ett litet mer naturligt sätt att göra det. Nackdelen är att om man då har mönsterstickning nedanför ärmhålorna som det är på den här, då måste jag sticka, kan det vara, 2 varv med då mönsterstickning från avsidan. Men ja, det kan man ta. Det är inte så svårt. Ja, men då tar vi och avrundar det här. Och så får vi se om det här når webben eller inte. Så fram tills om det nu blir någon nästa gång. Ha det riktigt bra. Sticka mycket. Så kanske vi ses igen.